ser i bakgrund. Tack snälla. Du är en av våra mest kända förare och vår senaste svensk och brittiska super som du körde fram till 2016. Ja. Det betyder att du bodde i England. Precis, vi bodde där jag och min sambo Linda, vi bodde där i nästan 3 år. Innan det så jag tävlade där i, vad blev det? Fyra säsonger. Och första så då flög jag emellan. Men säsongen drar väl igång mer eller mindre från februari, då började jag flyga över till England. Och sen så avslutas säsongen i oktober, så det blev lite för mycket flygande. Då beslutade vi sa nej, men vi flyttar över till England. Och bosätter oss. Vilket stort kliv. Vad sa du? Vilket stort kliv, eller kanske var naturligt ändå? Nej, men självklart så var det ett stort kliv, men ändå så var det ett naturligt kliv. För situationen, levnadssituationen som jag var i. Jag valde att tävla i England. Och för att få mer kvalitet rent och sagt så behövde jag göra den förändringen. Tittar vi på det så var jag i princip en vecka i England, en vecka i Sverige från mer eller mindre februari till oktober. Och då jag tappade för många dagar, träningsdagar, fysiska träningsdagar. Och ligga på den nivån och resa så mycket, det fungerar inte. Du ser träningsdagar, hur ofta tränar man som superförare? Jag hade ren fysisk träning, så hade jag mellan 10 och 15 pass i veckan. Och det låg jag på ungefär, jag ska inte säga året om, men mer eller mindre. Hur mycket tid på hojen? Inte allt för mycket. Och det är väl det som ofta är lite tyvärr problemet med motorsport generellt, ska jag säga, eller om vi tittar på road racing. Och då skulle man titta på det. Vi hade 12 stycken tävlingshelger på ett år och sen så kanske en 10-12 träningsdagar eller testdagar då. Så det är inte mer än då? Nej, tid på motorcykel är väldigt lite, så då får du titta på andra delar som du kan träna. Så att från början då byggde jag upp med min mentala rådgivare. Så redan när jag var 14-15 år så jobbade jag med visualisering. Det kan man träna så pass att det känns som att det är mer eller mindre exakt. Du kan ha dofter, du kan bygga upp känslor, allting. Kan du ge ett exempel på ett konkret exempel på mental? Ja, men om vi tar visualisering då. Jag menar varenda säsong, varenda lopp, varenda mer eller mindre händelse, omkörning. Jag menar hela vintrarna. Varje kväll, varje morgon så kör jag x antal varv. Olika incidenter. Tittar man 2 veckor innan ett lopp, jag menar jag har ju kört tusentals varv. Jag har kört startögonblicken, jag startar från pool, jag startar här, jag startar där. Hur hojar rör sig. Det är mer för att när jag väl är på banan så ska ju allting ske naturligt. Det är så små marginaler. Så du har inte tid att fundera, utan det ska bara ske. Så att desto mer sådana saker jag kunde göra, desto mer naturligt skedde allting. Sen när jag flyttade till England då, så började jag jobba med ett performance center. De jobbar med körutveckling för framförallt Formel 1-förare. Så de började jag jobba med och körde mycket simulatorer. Och då började vi gå in på så här riktig nördnivå där vi hade med laser på ögonen för att se exakt hur jag förde blicken genom sväng och mycket sådana saker. Fan, så häftigt. Ja. Så om jag skulle kunna be dig säga att jag vill att du kör Silverson, då kan du sitta här just nu och bara säga att startögonblicket, ettan, så många var in, tvåan där, trean. Lite broms. Jag tränade upp det så att från min visualisering till min faktiska varvtid när jag körde skilde 2 sekunder ungefär som max. Så att du kan verkligen exakt när du växlar. Hur mäter du visualiseringen? Nej, men du får ju starta en klocka i princip. Så när du kör igång, det är ju att du vill ju få den exakta känslan. Ja, men där åker jag på den växeln, där lägger ner det händer där har vi ojämnheter. Ja, vad häftigt. Ja. På tal om England. Ja. 4 frågor. Antingen eller. Ja. Te eller kaffe? Kaffe. Kaviar eller Marmite? Kaviar. Regn eller sol? Sol. Svenskt julbord eller engelskt julbord? Svenskt, alla dagar i veckan. Ja. Hur ser engelskt julbord ut?
Nej, jag vet inte, 17. De äter ju kalkon, alltså det är mycket, vad ska man säga? De kallar ju roast dinner, kallar de det, Sunday dinner. Alltså det är ju kalkon, det är lite typ rostbiff, det är... En fin söndagsmåltid, är du mer med där? Ja, men exakt. Vi har ju mer som mer som ett smörgåsbord där du har massa olika saker liksom. De har inte riktigt på det sättet. Din MC-karriär började när din far satte på en cross. Stämmer bra. Hur gammal var du och vad var det för en cross? En 50 kubiks Honda, kommer jag ihåg, en liten cross och var ungefär 3 år gammal. Oh, ja, det var tidigt. Det var tidigt. Hemma på bakgården. Kunde du cykla innan? Jag kunde cykla, det var dealen. Det var för att jag skulle få den så var jag tvungen att cykla. Utan stödhjul. Häftigt. Ja. Du tävlar i cross eller MX då under 5 års tid. Mm. Och börjar köra road racing efter det som 13-åring. Ja, stämmer bra. Vad är det som gjorde att du tog det klivet från cross till road racing? Nej, men framförallt så var det min mor, till viss del min mor och far, som tyckte att motocrossen var alldeles för hög skaderisk inom. Och de sa till slut stopp. Så att jag och min lillebror, vi hade inte så mycket att välja på. Men vi ville fortfarande hålla på med motorer. Och då fastnade vi för road racing. Jag har alltid varit fascinerad av farten inom road racing. Så från början var det helt och hållet fart. Jag ville att det skulle gå så fort som möjligt. Även när jag körde cross. Det skulle bara vara hårda, stenhårda jordbanor. Liksom. Det var full fart. Ja. Så att det blev ett naturligt kliv att ta det liksom. Var det mycket skador för er i crossen under den tiden ni körde? Jag skulle inte säga mycket, men vi hade många i vår närhet. Okay. Jag var ju fortfarande väldigt ung och som skadade sig väldigt redan väl. Ja. Och på den tiden, jag tävlade sista åren i 85 kubiksklassen och menar, idag de går väldigt, väldigt fort. Okay. Ja, och jag menar, vad kan jag ha varit 9 år när jag började åka klassen? Och du sitter på en hoj som gör liksom över 100 blås. Jag sa till femma är så jäkla klass. Alltså, ja, ja. De är inte långt ifrån de större hojarna. Nej. Det är väldigt, väldigt unga förare som kör så. Ja, men lite nioåring som inte kanske har rent och sagt fysiken för att kunna hålla emot när banorna var uppkörda och dåliga. Så då sa de, nu tar vi en paus liksom. Så att, då blev det naturligt att börja köra roadracing. Ett stort beslut som förälder att säga då. Absolut. Absolut, visst är det det. Visst är det det. Sen så tror jag att det blev... Jag, på den tiden, jag älskade att köra motocross. Men sen när vi började köra road racing, då var det ju bara solklart. Det var det här jag alltid skulle hålla på med. Nej. Ja. Sen kan jag vara ärlig, jag älskar tävlingsmomentet. Jag älskar att vinna. Ja. Den känslan. Så att, ja, nu blev det motorcyklar, men det kunde kunde varit något helt annat. Bara jag får vinna så är jag nöjd. Jag har ju en grabb som själv kör cross och han har provat minimoto. Ja. Men personligen kan jag tycka att det ser inte lika spännande ut att köra minimoto som man jämför med cross. Okej. Okay. Speciellt för yngre barn att det händer så mycket mindre. Det beror på vad man tillfredsställs av. Men jag tycker motocross är en enormt bra grund för att det är en sport där du konstant måste du måste konstant ändra din körning för förhållanden förändras. Du måste ha en förmåga att tänka liksom. Ja, men precis. Så det är helt enormt och balans och allting. Ja. Men tar du minimoto så är det en häftig känsla. Du sitter väldigt nära backen. Du får en fartupplevelse som är helt otrolig. Det är få sporter ska jag säga där du får en sån enorm fartupplevelse. Så det är väldigt mycket kanske person då, vad man själv tillfredsställs av. Jag älskade ju fartkänslan. Så att förutom att vinna. Ja, men precis. För mig så blev det ju, här fick jag ju den. På crossen så får du ju inte den fartkänslan. På samma sätt. Okay. Ja, nu kan jag bara se som åskådare
Och när det gäller barn så håller jag inte med dig. Nej. Men när man ser toppförare i roracing köra, absolut, då förstår jag. Du vinner SM i 125, va? Mm. 2003. Det stämmer bra. Rätta mig gärna sen om jag har fel med åren där. Ja. Du vinner SM i 250-klassen 2004. Ja. Du kör Synsam Trophy 2005 och 2006. Och ja. Två segrar. Du kör... Det var tidigt. 2007 redan, Superstock 1000. Ja, jag gjorde några inhopp, men min första fulla säsong i Superstock 1000, det var 2008. Okay. Blev 18 år gammal och hade ett jättebra förhållande och kontrakt med Suzuki. Ja. Som hjälpte mig att få en styrning ute i Film Superstock 1000. Som är... underserien till Superbike eller World Superbike? Ja, men man tittar idag, jag skulle säga att det är ungefär som ungdoms-VM. Ja. Tävlar under, har jag alltid gjort, men samma tävlingshelg som Superbike-VM. Och däremot så tävlar man bara på de europeiska banorna, så inte utanför Europa. Då. Finns det en åldersgräns i klassen? Det gjorde. Idag så tror jag inte att det finns det. Tidigare så var det, jag tror det var 18 till 26 ja. Eller 27 år för mig. När jag tävlade där. Det var rätt givet för att den som vann Superstock 1000 fick automatiskt en synning sen i World Superbike. Jag kan säga att merparten, jag skulle säga topp 5 i Film Superstock 1000 hade stora möjligheter att kunna gå vidare. Många av de teamen som körde där eller kör i Film Superstock 1000, det är ju rena fabriksteam. Rent juniorteam till. Ja, men precis. Så det är en naturlig liksom väg att gå där. Med facit i hand. Har du valt, det är lite det vi pratar om egentligen, men har du valt rätt väg om man kontrar då att växa upp med en cross eller en minimotor? Jag har valt rätt väg för mig. Jag har alltid, menar det är som alltid, jag har haft en otrolig liksom förmåga, haft bra människor runt mig. Alltid. Och som har ju varit med och hjälpt mig, gett mig råd och tips och tänk på det här och så vidare. Och det jag lyssnar väldigt mycket på, men i slutändan, alla val och alla vägar jag valt att gå har alltid gått på min egen känsla. Sen om det är rätt eller fel, det kan man aldrig veta, men det har varit rätt för mig. För den känslan som jag kände vid det tillfället gjorde att jag valde den vägen. Rätt just då. Precis. Och i slutändan så är det är jag som tävlar, det är jag som har ett mål och varför jag driver mig framåt liksom, så det måste kännas rätt för mig. Om vi ställer frågan så här istället, hade du, nu när du har facit, ja. Om du hade valt en annan väg, tror jag du har kommit längre? Jättesvårt att säga. Jättesvårt. Den vägen, alltså de val jag alltid har tagit, det är, i slutändan så är det ju motorsport kostar pengar. Och tittar jag då, det var ju alltid en kalkylering, jag menar... Jag var tvungen att få ihop x antal pengar för att kunna åka motorcykel och då förde jag alltid en väldigt nära dialog med alla partner som jag hade och jag tittade också, för jag jobbade väldigt hårt och effektivt med mina sponsorer för att det skulle generera mycket till dem. Och då tittade jag också, okej, men de här partners jag har nu, när jag gör det här, då vet jag att det här kommer att generera för dem. Det är ändå de som investerar så att jag kan köra. Så för mig så var det också en balans där de val jag gjorde, det var ute efter min egen vilja där jag ville tävla, men också ute efter sponsorerna. Jag hade en fråga lite längre ner här och det är just att många inom svensk motorsport nämner ditt namn när det kommer till sponsorer. Ja. Hur du har arbetat med det. Ja. Hur tidigt började du arbeta med din marknadsföring? Redan när jag tävlade motocross, nu gjorde inte jag det, men tittar man på min familj, det har aldrig varit så att vi har haft enorma summor pengar så vi har kunnat, jag och min bror har kunnat köra motocross eller roadracing för vi tycker det är kul. Utan redan när vi tävlar motocross var vi tvungna att få in sponsorer. Tittar vi sen när jag gick till roadracing så är det en ännu större kostnad mot motocross. Så när jag var... Kan jag vara 13-14 år så tog min far med mig ut till ett industriområde i Västerås där jag fick en bunt med presentationsmaterial och så fick jag gå runt och knacka dörrar hos företaget. Presentera mig och sa att jag heter Filip Backlund och jag ska bli världsmästare, vill ni sponsra mig?
Så att redan då så fick jag börja dra in pengar. Och jag kommer ihåg det så väl, för att jag kan det tagit mig 3-4 timmar så ringde min pappa. Och jag grät i telefon och så frågade han mig, Filip, vad är det som är det något som har hänt? Och då sa jag det, nej, det här är jättesvårt, jag får inte ihop några pengar. Så frågade jag, men vad har du fått då? Då förklarade han, men jag har fått lite setdäck och jag har fått lite någon 5000 där och det och det. Det är pengar. Alltså, så är det ju, vi räknar ihop på 3-4 timmar så hade jag fått ihop en 25 000. Nej. Oh, han sa det, Filip, ja, men han förklarade för mig då, Filip, hur mycket jag jobbar i mitt liv så kommer jag aldrig tjäna så mycket pengar på den här tiden. Nej. Och då var det för mig att, jaha, då fick jag lite en tankeställare liksom. Så att, och sen så tog jag beslutet när jag var 16, efter jag gick nian. Tog ett sabbatsår från skolan och jag sa att jag skulle helt satsa på att köra motorcykel. Då fick jag ett litet kontorsbord på min fars företag. Och sen så började jag med Gula Sidornas företagskatalog. Och så ringde jag mellan 50 och 70 samtal varje dag. Som 16-åring? Ja. Så telefon. Och det var väldigt lärorikt, för du har liksom 30 sekunder på dig att fånga någons intresse. Och strax därefter så märkte jag också att det är bättre att jag möter människor. Okay. Så jag cyklade runt till Västerås kan jag säga. Och det gick jättebra. Jag menar, på den tiden så mitt första mål det var att få upp 2,5 miljoner om året. Och det fick jag upp ganska fort. Nej. Ja, och sen så växte det här. Så när jag var 17-18 år, då hade jag över 100 företag involverade. Så vad jag gjorde då började jag titta. För mitt mål sen det var att jag skulle ha upp 3,5 miljoner i rena pengar. Och då började jag titta, okej, med alla de här företagen jag har då, för att alla var i olika branscher. Jag var jättehård på att de inte fick vara konkurrerande. Så då började jag titta så här och så pratade jag med dem, för jag ville ju att de skulle investera mer pengar. Och då sa de, ja men det är lite svårt. Och då såg jag ju att jag hade så mycket företag, så då började jag skapa business to business mellan de här, så de gjorde affärer. Då var det ju inget problem att de betalade mer pengar. Så att det var så jag fick ihop det då. Nu skapade ett ganska stort nätverk och det där utvecklade sig. Så till slut då hade vi nätverksträffar ett antal gånger om året. Vi anordnade företagsjippon där vi hade vissa företag, de ägde en viss helg. Och när det var deras helg så tog vi in andra företag som var förknippade som vi visste kunde göra business. Skapa relationer. Så är det. Men det är lite det. Det är väl det du kan erbjuda, så det du nämnde precis då med jippon och... För som företagare så får du inte ut så jättemycket av att sponsra någon egentligen. Om inte de lägger marken till och gör det i lägsta som så. Jag beror helt på. Tittar du idag, det är ju, jag skulle säga, väldigt få företag som är intresserade av en ren synlighet. Okay. Men det finns. Det är helt beroende på vilken typ av bransch, vilken typ av produkt eller tjänst du har. Jag har ju företag som bara har, det enda de har köpt, det är synlighet. Okay. Och de mätte efter varje tv-sändning, så mätte de hur försäljningarna gick upp och ner. Var det någon skillnad då? Enorm skillnad. Nej. Enorm skillnad. Jag åkte ju 2014 åkte jag för ett Yamaha-team i British Superbike. FFX, precis. FFX, ja. Och de har ju en näthandel för verktyg. Okay. Och när jag var, nu ska du få höra, det här var jätteintressant. Assen 2014, då var jag uppe och slog som om pallplatserna. Hade enormt med tv-tid. Var det då du gjorde, det var lite halvt om halvt i förhållanden. Du körde ditt första race i Superbike och för det teamet. Ja, mer eller mindre. Jag åkte Donington 2 veckor tidigare, okay. För det andra loppet. Men då i alla fall, jag hade knappt hunnit ta av mig hjälmen för jag gick omkull. Och den här ägaren till bolaget ringer mig i telefon och var helt lyrisk, bara står och skriker. Jo, han bara, Filip, du bara, det här var helt otroligt. Liksom. Ja, jag bara, men du, jag gick omkull här. Han bara, skit i det, du var den enda som filmade i tv. Och sen var det så kul, för dagen efter, då ringer han tillbaks till mig. Och så säger han, Filip, det här var helt enormt. På måndag morgon när vi kom in på jobbet. Då var vi hade fått in så mycket ordrar, så vårt ordersystem klarade inte av det. Så de hade fått ringt in 30 stycken till som bara fått ta i hand om alla ordrar. Det var ditt bästa race?
Ja, men jag kan säga, då ser man ju också att vissa bolag gynnas utav synlighet, om det är det de behöver. Men tittar man på merparten av företag, de behöver inte synlighet på det sättet. Ja, med tanke på detta race då, då ställer vi tre frågor om regn eller torrt. Jättesvår fråga. Jag tycker om egentligen alla typer av förhållanden. Det skulle jag få föredra. Självklart, en solig dag är ju alltid mysigare än en regnig dag. Men att köra i, jag har absolut inget problem att åka ut i regn, utan jag är glad för det också. Om vi tänker på det året du körde, just det racet där 2014, och väljer mellan motorcyklar från det årtalet där, Kawasaki eller Yamaha? 2014 då hade jag valt Yamaha. Det här var ju en fabriksbyggd Yamaha direkt ifrån fabriken. Och det var ju Stelli Garda på den tiden som byggde Yamahas fabrikshojar nere i Italien. Okay. Det var exakt samma motorcyklar som Ben Spies och Cal Crutchlow åkte på i VM. I brittiska Superbike? Ja, exakt. Samma motorbyggare, allting var likadant. Det enda som var skillnaden var att i British Superbike fick vi inte ha någon elektronik då. Men den har ju en enorm häftig motorcykel att köra faktiskt. Helt otroligt. Detta race var ju på Assen. Om du följer Assen eller kör på Brands? Assen. Vad är skillnaden? Om du förklarar det enkelt för någon annan? Assen är en relativt platt bana, men den är enormt snabb. Och skulle jag få välja så älskar jag, som sagt, det kommer tillbaka, jag älskar fart. Desto snabbare, desto bättre. Tittar man på mina favoritbanor, jag skulle säga min absolut favoritbana, det är Silverstone. Okay. Och det är för att där är det, du håller stumt överallt. Nej. Och alltså den är helt otrolig. Under den tiden du körde i England, jag vet inte om det blir någon skillnad egentligen från Superstock-tiden eller om vi börjar från Superbike, men är det ett heltidsyrke eller kräver det ett jobb i sidan av? Om vi säger så här, jag har alltid, från att egentligen jag tog mitt sabbatsår, så jag har kört motorcykel på heltid. Sen är jag som person, jag drivs av min egen utveckling, så jag hade problem att bara köra motorcykel. För då blev det för mig att det enda som gick runt i min skalle hela tiden, det var att köra den här motorcykeln. Och du tänker bara på motorcyklar. Så under alla de här åren, jag älskade lika mycket business-sidan som att köra motorcykeln. Det var två liksom delar som jag fick väldigt mycket tillfredsställelse av. Så jag drog igång alla möjliga olika bolag och jobbade. Jag körde hoj och sen så drev jag mina bolag och tyckte det var skitkul. Vad har varit din största utmaning i karriären hittills? Oj. Största utmaning? Någon gång känt att nu är det uppförsbacke, är det motvind här nu? Nej, men självklart. Jag menar, det är ju en sport där du är konstant beroende av pengar. Ja. Så att det är klart att kommer jag ihåg det så väl. När jag var 18 skulle jag tro, det var efter säsongen jag hade tävlat ute i Film Superstock 1000. Och jag hade en tuff säsong, jag drog ihop, jobbade stenhårt för att dra ihop alla de här pengarna. Teamet som jag åkte för mer eller mindre lurade mig. Så jag betalade enorma summor pengar och så fick jag ingenting av det. Så att, det är klart att det var tufft, för jag fick ju inte ut det resultatet som jag ville. Så efter den säsongen då frågasatte jag väl lite mig själv om det var det här jag skulle göra. Eller jag hade ju ett mål att hade jag inte kört motorcykel så skulle jag bli stridspilot. För det var också fart. Så att jag började titta, okej, men kan jag utbilda mig till stridspilot? Ja. Men nej, sen det gick en vecka. Sen var det switch on igen, då skulle jag köra hoj. Så att det är väl enda gången. Annars så i hela mitt liv har det varit väldigt klart liksom. Jag har haft en enorm klar bild och ett enormt fokus mot mitt mål. Vad är det som gjorde att du gick från Superstock 1000 utomlands till att köra hemma igen?
Nej, men det var nog framför allt att jag kände att jag behövde ta ett steg tillbaka för att egentligen det hade hänt så mycket. Och jag får inte gå in på detaljer, men det finns team runt om i världen som livnär sig på att förare kommer in och betalar enorma summor pengar. Kanske inte levererar det rätt. Nej, men sen levererar de inte tillbaka det som överenskommer. Sen finns det ju självklart team som är jätteproffsiga, men jag skulle säga att merparten är tyvärr åt andra hållet. Är solen? Ja, det är det. Det är det. Så att då är det ju för min del, jag menar jag var 18 år, hade jobbat arslet för att få ihop liksom flera miljoner för att kunna göra det jag älskar, och så blev det bara pannkaka. Ja. Så att för mig behövde jag nog ett komma tillbaka, landa lite och samla tankar, och framförallt för mig, det var att jag frågasatte det året, okej, vad är det jag egentligen vill? Självklart, jag hade alltid en plan, men nu vad jag gjorde, jag tog fram en femårig plan. Om 5 år, då vill jag att jag ska vara här och jag ska göra det här och det här emellan. Och då tog jag ett år hemma, jag gjorde det. Det blev sen 2 år till hemma i Sverige, men det följde planen helt enkelt. Och planen var att först köra 2 år hemma till. Jag skulle vinna SM och jag skulle framförallt hålla en extrem hög lägstanivå när jag tävlade. Det vill säga att jag skulle, mitt mål var 2000, nu ska vi se, 2011, så var mitt mål att jag skulle ta samtliga vinster under hela året. Du var ju väldigt synonym med Suzuki förr. Ja, ja. Var det tillbaka till Suzuki när du kom tillbaka till Sverige? Ja, det var det. Jag åkte för Suzuki i 8 år, gjorde jag. Så det var många år tillsammans. Var det. Nej, men jag satte upp mina mål och sen målet efter det var att jag skulle antingen ta vägen och tävla i VM, Grand Prix eller till England. Och sen så landade jag på England till slut. Du berättade tidigare när du presenterade dig på ett tidig ålder för företagen. Ja. Och du märkte att du måste verkligen komma till dem fysiskt. Ja. Om du kör de 3 första raderna till exempel, hur presenterar du dig? Nej, men det är framförallt så... Du verkligen får fånga uppmärksamheten och får dem att kliva in här uppe på kontoret så pratar vi vidare. Om vi säger så här, framförallt så presenterar jag ju självklart vid namn. Jag presenterar kort egentligen vad det är jag håller på med. Och det är alltid, alltså menar, tittar man på det, för ju människor tycker om, och jag kan ju bara titta idag, människor som är väldigt drivna, som ger dig energi eller motivation, det är människor du ofta vill ha runt dig. Absolut. Och jag hade, eller jag har oftast den förmågan att jag har väldigt mycket energi, jag ger mycket energi och jag får mycket energi tillbaka, och jag märkte det att när jag träffade om en ägare till bolag eller företagsledare så fastnar de väldigt mycket för det. För att jag hade en sån klar bild för var exakt vad jag skulle göra, och jag hade en plan som följde det. Och jag kunde visa liksom svart på vitt att ja, men det här och det här och det här har jag gjort. Och det här har jag skapat. Och det tyckte de väldigt mycket om. Gjorde de. Sen att jag presenterade hur de kunde tjäna stålar också, det var bara positivt. Är det något du kan dela med dig av? Nej, men om vi säger så här, jag menar, som jag gjorde, jag ringde aldrig ett bolag eller tog aldrig kontakt med ett företag om jag inte såg vad är det jag kan erbjuda som kan generera för dem. Det vill säga, ha alltid en plan när du kontaktar någon. Ring inte bara och släng ur dig någonting, för då kommer de inte vara intresserade, utan du måste förklara eller lägga fram någonting. Detta kan ni få tillbaka. Exakt. Du nämnde, om jag minns rätt, så nämnde du när du presenterade ett företag. Jag ska bli bäst i världen. Ja. Vad hände? Nej, men det kan jag vara helt ärlig. Jag körde min första tävling när jag var 7 år gammal, motocross. Och det här har mina lärare, jag minns det också. Mina lärare från när jag var i den åldern i skolan. Det enda jag gjorde, jag sprang runt som en galning. Jag skrek och lekte, jag körde motocross och skrek att jag skulle bli världsmästare. Så för mig har det alltid varit liksom... Jag ska bli bäst. Ja. Så för mig, allt jag har gjort i mitt liv, det har varit en transportsträcka liksom. Jag har aldrig stannat upp, utan det har varit, ja, jag har haft mitt mål mot en sak liksom. Sen är det ju det enda som jag är ledsen över,
idag, det är att jag har inte nått dit jag ville. Det är det enda som jag är ledsen över. Sen har jag haft det fantastiskt, men jag har fått gjort det jag älskar i hela mitt liv. Det finns människor som går i hela sitt liv och aldrig vet om de hittar någonting som de brinner för. Jag fann det liksom när jag var jätteliten. Så att det är helt fantastiskt. Och fått mött massor av människor och erfarenheter och allting. Häftigt. Ja. 2016, vi håller oss kvar i brittiska Superbike, så kör du för Quattro Planet Kawasaki. Ja. Ett av de större och bättre teamen. Ja, stämmer bra. Och en stallkamrat som heter Luke Bossi. Ja, precis. Hur var det året? Var du en snabb teamkamrat där? Oja. Luke är, skulle säga, tittar man i fart, han är nog en av de absolut snabbaste förarna i British Superbike. Han har en enorm förmåga att kunna åka ut och sätta ett snabbt varv. Snabbare än någon annan, skulle jag säga. Så att han är extremt duktig. Tittar man på säsongen så startar det väldigt, väldigt bra. Det är ju ett fabrikssupportat team. Så att vi hade fabriksstöd från Japan med både chassidelar och motorer och så vidare. Så hela försäsongen gick väldigt bra och jag presterade väldigt bra. Jag var topp, nere i Spanien var jag topp 5 och topp 7 på testerna på officiella. Och när vi kom till England så Silverstone var jag topp 3. Brands Hatch åkte vi till, eller Donington åkte vi till efter, det var sista test inför säsongen. Och gick också bra, jag låg topp 7 och sen skulle jag bara ut och sätta ett sista snabbt varv och så gick jag tyvärr omkull och bröt nyckelbenet. Det här var en vecka innan premiären. Jag åkte in och fick det opererat väldigt fort. Men problemet är i racingvärlden, i alla fall om vi tittar i England, det är att i kontrakten så står det ganska klart och tydligt att du som förare, det är okej att du missar ett lopp, men missar du två lopp så har de rätt att ta in en ersättningsförare. Det är snabbt, det är kort varsel. Oja. Men det är också för att teamen har ju alla partners, både från Kawasaki men också partners som är involverade, betalar för att det ska stå två motorcyklar på startgriden. Och problemet är för dig som förare då, det är att du öppnar upp dörren för att bli utbytt. Och det är ganska hårda kontrakt, för i kontrakten så är det också att efter halva säsongen, har inte du presterat efter de mål vi har suttit upp, då kan du också bli utbytt. Så att det är... Hårda krav? Det är jättehårda krav. Med all rätt också, eller? Absolut. Ja, jag anser att tävlar du på den nivån där du är ett av världens tuffaste mästerskap, kan du inte prestera, då har du ingenting där du gör. Det är ganska enkelt. Vad har varit nyckeln till dina framgångar? Framförallt, jag har en enorm vilja. Jag har ett enormt fokus. När jag bestämmer för någonting, då finns det inga problem, inga hinder. Utan allting jag gör så är bara som upp möjligheter. Jag älskar att vinna. Det är framförallt det. That's it. Ja. Det är en ganska stor dika. Det räcker som svar. Ja. 2017, en ny utmaning. Du blir förälder. Ja. Berätta, hur blir det? Hur är det? Nej, men det är helt fantastiskt. Alltså jag förstår ju människor som säger att du kan inte förklara känslan. Och det är så sant. För att innan du är där så jag menar, hela mitt liv så har jag levt i min lilla bubbla. Och det är omt om jag tycker liksom, alla val jag har gjort har ju varit för mitt bästa. Inte, jag har levt med Linda i många år, men alla val, om jag skulle titta på det hårdare, det var ju för att jag skulle nå mitt mål, inte för att vi... Det handlar inte om oss, det här är jag. Ja, men till viss del. Ja. Sen så levde vi det här livet tillsammans. Tittar jag idag, när vi har en dotter, så alla val och allting jag gör, då tänker jag på dem. Och ger du tillbaka istället? Ja, precis. Och det, för mig är det helt otroligt. För att för mig har det alltid varit så såklart. Jag kan väl vara ärlig, jag menar, alla de val jag gjort, det är ju till viss del egoistiskt. För det är för mitt bästa. Nu är plötsligt så är det helt tvärtom. Nu gör jag det för någon helt annan människa.
Det låter som att du har en väldigt förstående fru i samma. Ja, enormt kan jag säga dig. Enormt. Det var en blind date, vår första träff. Och på vår blind date så säger jag det att det är vissa saker som vi aldrig kommer kunna tumma på. Och jag sa det att jag jobbar mycket, jag tränar extremt mycket. Och nämner du någonting av de här någon gång, att jag inte kan göra det eller du vill att jag ska vara hemma lite tidigare, då kommer vi inte kunna träffas. Då sa hon okej. Okay. Hon hängde på ändå? Hon hängde på. Hon har aldrig ens nämnt det. Jag kör mitt race och sen så lever vi i samliv liksom. Du har en stark kvinna på din sida? Ja, det måste jag säga. Nu med tanke på ditt liv nu, kontra tidigare med träning och racing. Mm. Hur ser en tisdag? Hur börjar du dagen? Jag går upp strax efter 5 på morgon. Det gör jag nästan alltid. Jag går upp, jag äter min frukost och gör mig i ordning. Tidigare så var jag sponsor av Volvo och Bilia. Så att nu när jag har lagt av och inte tävlar längre så jobbar jag hos Bilia Västerås som deras företagssäljare. Så säljer Volvo tjänstebilar mot avtalskunder. Och tar hand om dem. Så väldigt skulle jag säga snarlikt mitt arbete med sponsorer. Mycket relationsbyggande. Alla att sälja på terrassen. Vad sa du? Alla att sälja helt enkelt. Ja, precis. Och ja. Ska du bara hålla bilen och komma back för dig eller? Nej, vi får se. Vi får se. Får vi. Vet vi inte än. Nej. Faktiskt. Vad sa du? Ja, det kör vi på för fullt. Och det är jätteroligt. Det går bättre denna gången än sist på Malmö. Ja, det tror jag. Ja, det var hem. Första gången var hoppade här. Det är så lågt och brett. Det är plötsligt för svängen där borta. Ja, jag vet. Men den är häftig. Snabb och bred. Ja, jag tänkte på det. Så tänkte jag, fan, det var bromsan. Ja. Det var nog lite sent, tänkte jag. Ja. Det gick inte. Ja, ta hand om er. Hej då. Förlåt. Jo, nej, en dag för mig. Har du rutiner viktigt för dig? Du går upp tidigt. Ja, om vi säger så här, det här är lite intressant. För jag är ju en människa som älskar impulsiviteten. Jag älskar saker så här bara. Samtidigt så har jag levt ett liv som har byggt på rutiner. Mitt liv har behövt det. Jag menar, när jag rejsade så gick jag upp 5-6 på morgonen. Jag tränade mitt första träningspass. Jag hade fasta tider exakt när jag skulle äta, vad jag skulle äta. Allting var gick så här. Men det kanske är rutinerna som gör att man uppskattar spontanitet och så vidare. Så kan det också vara. Så att, jag menar, tittar jag på mitt liv idag så är det ju också någon form av absolut rutiner. Jag åker till jobbet, jag äter mitt mellanmål vid den tiden, jag äter min lunch. Och efter jag har jobbat på Bilia till 5, då åker jag till mitt egna kontor och sätter mig där. Eller så åker jag hem och äter middag med Linda och Daphne, umgås lite med dem och sen så sätter jag mig och arbetar igen. Då jobbar jag med mina egna bolag, då har vi Tractice-delen. Den tar mycket tid och sen så jobbar jag med två kollegor där vi jobbar med fastigheter. Så jag lägger mycket tid där också. Så att skulle jag titta, jag jobbar... Går och lägger mig oftast runt 11-12 varje kväll och går upp runt 5-6 varje morgon. Så mycket arbete. Vad består din frukost då? Havregrynsgröt och 2 kokta ägg. En kaffe. Gör du som jag, massa vitt socker på? Ingen socker. Linda, hon tyckte jag var knäpp över, för innan vi träffades då åt jag bara havregrynsgröt. Jag hade inget salt, ibland hade jag inte ens mjölk. Och sen sa han, Filip, det här funkar inte. Så nu har vi i alla fall, vi har i alla fall salt i gröten och vi har frysta bär och blandar och lite fräsch frukt. Ja, så nu är det ju lyx. Du nämnde att du jobbar med dina barndagar. Ja. Filip
Packroom Truck Days. Ja, stämmer bra. Vad är konceptet och vad är unikt för just det? Jag skulle säga att vi har väldigt branschens, skulle jag säga, starkaste företag. Partners med, så vi har ju Öhlins på fjädringssidan, vi har Dunlop, vi har Yamaha med som stark partner. Det vill säga, jag har samlat väldigt starka branschföretag där vi tillsammans erbjuder våra kunder mervärden och kunskap. Jag har 12 stycken långt duktiga och potenta instruktörer, så att där du kan gå steg för steg och lära dig grunderna i att köra motorcykel tillsammans med min kunskap där vi kör racingskola och körteknik. Så att ja, kunskap och kompetens till våra kunder. Du nämnde att ni har förare som hjälper kunderna. Ja. Vad är kriterierna för att bli en sådan förare? Jag menar, vi har en tränings eller en vad heter det? Han träningsledare skulle jag säga, han ansvarar för alla våra instruktörer. Och vi har suttit upp ett litet ram eller regelverk för vad du ska ha gjort. Det vill säga, du ska ha mycket körbana, så du ska åka motorcykel i x antal år. Och framförallt ska du ha en förmåga att kunna förmedla. För det är en sak att kunna åka motorcykel snabbt när du gör det. Men sen är det en helt annan sak att kunna förmedla någonting. Precis. Så ha en förmåga att kunna förmedla på en nivå till människor så att de kan förstå också. Kan du nämna några exempel på instruktörer? Tittar vi på grundstaben så har vi... Ja, det är lite blandade, men allihopa har lång erfarenhet av motorcykelkörning. Sen har vi även YTS, Yamaha Team Sweden, där vi har lite mer, skulle jag säga, den yttersta spetsen. Där går vi in på personlig träning. Så dels så har vi 12 stycken instruktörer uppdelat per grupperna. Men sen har du också som kund för möjligheten att hyra din egen coach. Så då går vi in på ren, skulle jag säga, barnkörning. Då går man ner på djupet, allt ifrån bromskontroll, sittpositionen, du går in på hur du rör blicken. Är det någonting som även en, ta mig som exempel, som är liksom mediumförare? Oh ja. Skulle du kunna nytta av en personlig coach? Absolut, garanterat. Självklart. Det här är kul, det här är ett ämne som är... Det här är rock and roll. Okej, kör. Det här 3 är Real Road Racing. Aha. Du körde för team... Quattro Plant, vad sa han? Det teamet var även en förare på Isle of Man. De hade då James Hillian, eller sätt. Skulle du vilja köra då? Nej. Jag har varit och tittat på Isle of Man och jag tycker det är otroligt häftigt. Men jag håller på att spy. Jag åkte med så här ombord kameran. Jag tror det är det värsta jag sett. Det är helt galet. Det är något eget? Ja. Jag tycker om barnracing och jag tycker om framförallt barnracingen för att där får du lära dig att åka på den här gränsen och lära dig att bemästra att åka på gränsen utan att åka över den och gå omkull. Tittar man på real road racing, ja, då händer det någonting, då klappar du och sen är du finito. Gör du inte mycket mer i ditt liv. Jag såg en intervju med Michael Dunlop och han förklarade att tjusningen med det är att i real road racing så ligger gränsen i ditt huvud. Där finns gränsen. Hur mycket vågar pusha? Ja. Det kan jag nog instämma. Det är helt och hållet. Faktiskt. Helt och hållet. Om det visar sig att ditt barn skulle vilja köra real road racing, hur skulle du rösta på det? Alltså, det är en väldigt svår fråga. Jag menar, Jag har ju liksom hela mitt liv gjort det jag älskar och brinner för. Och jag tror inte på att man ska begränsa en människa. För att titta på liksom min inställning till liv och så som jag blev upplärd och uppväxt, det är att du lever ditt liv för att du själv ska få njutelse liksom. Och kan du själv inte ha glädje och kunna njuta, då varför ska vi då leva? Nej, det handlar om att göra att, det man
Man ska ha kul i livet. Du ska ha med följ din egen väg liksom. Ja. Sen självklart har du ju relationer och människor, familj och så vidare runt dig. Men i slutändan så är det ju för att du själv ska vara bra. Så att... Med det svaret så betyder det att om 20 år så kanske vi ser en fin bakgrund lite på och heja på. Det så kan det absolut vara. Jag kommer stötta min dotter i vad hon vill göra. Och jag vet hur mycket tid och kraft min mor och far har lagt ner på mig och min bror. Så att jag kommer få stå där med ett stort leende och köra på. Du har nämnt din bror några gånger. Är han aktiv förare också? Nej, det är han inte. Han slutade när han var 15-16 år. Han gjorde samma val som dig, cross till road racing. Ja, det gjorde han. Var jätteduktig, enormt snabb förare. Sen hade han nog inte samma liksom, fokus och mål med racingen som jag hade. Mitt var ju väldigt klart. Ja. Medan han, ena dagen tyckte han var kul att umgås med vänner och andra dagen då tyckte han om att köra. Så att det var... Han hade kul bara, eller bara. Men... Ja, men precis. Vi kommer få se dig i depån mest i samband med Diamantic Sweden här i Sverige. Ja. Vad blir din roll i teamet? Jag går in och jobbar som race manager för teamet, vilket menas med att jag är lite övergripande. Och kommer då gå in och dels titta på hur våra förare jobbar med sina personliga sponsorer. Jag kommer titta på hur vi som team jobbar med våra partners. Aktiveringar, skapa mervärden för dem. Men sen även gå in och kolla hur dynamiken mellan förarna och mellan framförallt mekaniker och tekniker och förare fungerar. Se till att våra tekniska partners med Öhlins och Dunlop så det fungerar så vi har det senaste och får den support och hjälp vi behöver och även från Yamaha. Tar de åt sig en förare som, oavsett om vi nämner Hubner eller Falemo, om du kommer och säger att där gör du inte helt rätt eller prova detta istället, tar de till sig förarna? Nu är det ju fortfarande så pass nytt, men det är förutsättning att våra förare gör. Jag menar, vi... Är det för att det är du som säger det? Nej, det är för att vi har ett gemensamt mål. Och för att nå målet så alla driver åt samma håll. Då tror jag att man är öppen och villig. Sen kommer det ju absolut kunna vara en dialog. Jag menar, alltid så stämmer ju inte det jag säger kontra någon annan. Så där gäller det att titta på situationen och okej, men varför gjorde du det här valet? Eller... Framförallt tror jag mycket, jag menar, tittar man på en förares position i team så handlar det om kommunikation. Det vill säga du ska ha en förmåga att förklara exakt hur motorcykel beter sig. Så där kommer det vara mycket okay, kommunikation. Ja, men precis. Kommunikationen mellan förare, tekniker och mekaniker. Då. Två sista frågorna. Ja. När man slutar här, hur ser framtiden ut för Filip Backlund? Jag menar det idag så ett stort fokus som är självklart familj, arbete, men sen så ligger mycket fokus på att jag rent fysiskt ska kunna återhämta mig efter min krasch. Jag har ju huvudet slog jag i hårt, det mår bättre. Sen har jag lite koter i ryggen och nacken som är lite trasiga. Så jag vill framförallt få ordning på det så att jag rent fysiskt kan träna och hålla mig igång, för det är trivs jag med, det har jag gjort hela mitt liv. Innebär det mycket rehabträning för dig? Ja, det gör det. Så att det är rent ut sagt att komma tillbaka rent fysiskt och må bra. Jag såg att du hade ett foto som skärmbild på mobilen. Oh ja. Ja. Kan du berätta om den? Är det favoritbilden på dig? Jag ända sedan jag varit väldigt, väldigt ung så... har jag ju alltid haft ett mål och för mig har det varit att jag har kopplat det här målet med bilder och känslor. I och med att jag älskar att vinna och den känslan så har jag en bild där jag 2013 tävlar på Silverstone. Jag utklassar hela motståndet, jag vann med 10 sekunder och jag slog nytt banrekord, överlägset. Ja. Det var mitt livsrace skulle jag säga. Bättre än med Yamaha. Ja. Det var sån enorm tillfredsställelse. Och bara totalt dominera dem allihopa. Bara fuck off ungefär.
Det är Petter Reuterholt och det här är på Silverstone på podiet. Om du håller den så kan vi ta en bild en gång så vi visar de andra vad du... Ja, du kan få den. Utan att få med koden. Men ja. Du håller bara mobilen så långt som vi ser. Jag kan ta fram det så kan vi se den bättre ut. Jag brukar säga till folk att lägga undan mobilen ofta som man pratar med varandra. Kolla här. Jag tror att vi till och med är Nej, så att den här har jag på... Det här är den, det jag ser när jag kliver upp. Det här är det jag ser när jag går och lägger mig. Det här är det jag ser när jag går in på mitt kontor. Det sätter nivån för dagen. Fantastiskt. Ja. Filip, det har varit ett sant nöje. Tack Dan. Detsamma. Tack för att du tog dig tid. Jag fick